Hej på er. Idag är det en ny julkalender igen. Vi kör igång. Ja, hej på er och välkomna till Backbranders YouTube. Jag tänkte jag skulle ge er en liten sån här cliffhanger, eller vad ska vi säga. Det projekt som kommer att hända under 2023. Men vi börjar inte, nu ska vi äta lite skinka och grejer först. Men ja, vi får väl se fram i början på det här. Jag har varit och köpt en fantastisk pjäs. Och det får vi tacka Henrik i Hällefors på om han tittar på det här. Det blir kanonbra det här. Om jag får göra som jag vill med det. Vad är det för någonting jag har här? Ja, vi ska titta på se. Ja, vi har en blå järnklump. En elmotor på 2,2 kW tror jag han var på. Här är det en tank med 30 liter olja ungefär. Och här sitter det ventilpaket med elektriskt påverkade ventiler. Så vi behöver inte ha några spakar att dra ut. Utan nu kan vi köra med joystick. Eller knappar. Ja, det ska ju sköljas av och göras rent naturligtvis. Och sen vet jag inte hur de här slangarna är. Men det tror jag inte passar det vi ska ha det till heller. Vi ska nämligen ha det utav bandsågen. Så ja, det här blir en senare fråga. Det här ska göras rent och tas isär så vi får ur. Det ska ju inte vara något skit i den där hydraulolja heller. Men det är alltså ett hydraulaggregat. Och när jag var dit och hämtade. Nej, jag var inte dit och hämtade det. Jag skickade i mågen som vanligt. Om det är något tråkigt då får han åka. Och då han skickade bilder och grejer på mer grejer han hade. Så ja, det slutar med att han har två sådana hydraulaggregat med sig hem. Och det är pumpar och filter och det är vinkelväxlar och snäckväxelmotorer. Och ja, jag tror han, det var nästan så han hade det där i kombin i baklucka. Han skulle ju ha haft en släpvagn men ja, han åkte nästan på bakhjul hem. Det var tunga pjäser. Men så jag fick lite roligt att pyssla med här. Men vi ska titta på den här. Jag har gjort en liten trämall som ni ska förstå vad det ska bli för någonting. Vi tittar på den. Ja. Vi har här ett stycken skruvstycke. Men i det där har jag gjort en märkvärdig konstruktion. Nej, nu måste vi liksom fantisera lite om det här. Det här. Det är balken som jag lägger timmerstockarna på i bandsågen. Och här har vi den här stöttan. Den är ju fällbar normalt så man behöver inte ha den så här högt upp. Det är bara en illustration av hur det är tänkt. Här ska vi sätta på ett fäste. Och en arm ut. Och på den armen ska det vara en arm till. Och sen ifrån, vad ska vi säga? Ifrån det här hålet till det här hålet här nere ska det sitta en hydraulkolv. Och då har jag tänkt följande. När vi skjuter i olja i kolven. Här är kolven indragen så långt han, så kort han kan vara. Om vi skjuter ut kolven, då går ju den här väldigt lätt. För den här är ju, han går lätt. Så han går upp hit, ända dit. Där tar det stopp. På den ledden. Men kolven fortsätter att skjuta på här. Ja, det här var inte så svårt lätt att hålla i. Kolven har gått ut nu så nu har den där slagit emot timmerstocken där. Men kolven stannar ju inte för det. Så han kommer att fortsätta åka upp så här. Och det gör det att han ska ta med sig stocken upp dit. Då har han alltså roterat stocken. Sen kör man ner en bit. Och så kör man upp en bit. Så.
Och tänderna på den här, de är ju gjorda så att när man drar neråt så släpar de bara med liksom. Men när du skjuter uppåt, då hugger de ju tag i timret. Då hugger de tag i stocken och vänder och drar han uppåt så här. Så är det tänkt att det ska fungera. Och sen när vi är klara och får han i rätt läge som man vill ha den, då kör man in den här kolven. Och då går han ju ner först till en stopp där. Och sen kommer den här åka in där. För den här taggiga saken vill vi inte heller såga i. Utan han måste vara nere under bänken naturligtvis. Så är det tänkt. Och det var första modellen jag gjorde. Vi ska titta på en. Jag har gjort en animation i datorn. Så syns det kanske bättre ändå. Här har jag gjort en animation på min sågbänk. Den är byggd av UNP 120. Uppe på det ligger ett antal 50x100 som man lägger stocken på. Och sen har vi då en stolpe där och den är ju fällbar som man rullar emot stocken mot. Och sen är det en bädd av fyrtum 4 och justerbara fötter som alltihop står på. Men om vi börjar med att lägga på en stock. Sen ska vi ha dit ett plåtöra. Och i det örat ska vi ha en arm. Och i den armen ska vi ha en arm till. Och sen ska vi då montera en hydraulkolv. Och i andra änden på den där röda stagen, där ska det vara en sån här igelkott. Som tar tag i timret. Och om vi då släpper på olja, vad händer då? Jo, dit. För han böjer sig nämligen i första leden först, för den går lättast. Sen när det börjar pågå tungt, då händer följande. Och då kör man ju naturligtvis det här med spaken upp och ner, fram och tillbaka med spaken. Så man är med och liksom kontrollerar lite. Man kan liksom inte bara köra i ändlägen och hur som helst, utan man är med och tittar, och då det beror ju på dimension och allt sånt där. Så är tanken att det ska fungera. Och när man har rullat färdigt, då dras ju kolven in, och då ska han väl gå ner till ändläge, och då kommer det betyda att den där armen kommer att ligga längre ner än vad han gör här på sista bilden. Så är i alla fall tanken med det här. Vi får väl se hur det fungerar i verkligheten. Ja, så såg den animation ut. Då tror jag att ni fattar hur det fungerar. Och det är klart att det där är ju liksom bara första prototypen på ritbordet. Och det är ju mycket möjligt att man kommer att få ändra avståndet emellan lederna där. Och för, alltså du kan liksom inte bara blunda och köra den där spaken uppåt, för du vet inte vad som händer, utan du måste ju naturligtvis vara med och styra lite upp och ner. För i ett visst läge kan det bli så han bara klämmer stocken rakt in emot den här stödet på baksidan. Så det måste man ju vara, men, köra upp och ner så han kommer liksom i rätt läge. Och det skiljer ju också på beroende på vad man har för diameter. Men det där kommer ju att bli lite experiment när vi kommer så långt så att man får röra på den där pjäsen. Och jag har, för de som inte vill ha något hydraulaggregat, så har jag sett någon liknande modell faktiskt, där de har en sån här 12 volts vinch. Så då är det är ju samma princip, fast man istället för att kolven skjuter på, så är det ju en vajer då som drar i det där normalt, ja, det toppen på kolvstången, om jag säger, i kolvstångsöra på stången. Så om man drar där så blir ju det samma princip. Men nu har jag två hydraulaggregat. Så då använder vi väl dem. För jag ska ju även ha en höj- och sänkbar pjäs i ena ändan. Så jag slipper hålla på med en domkraft och klossar och lägga under. För det finns ju nämligen dubbla uttag på det där. Två dubbelverkande uttag. Ja. Det var väl vad jag hade tänkt att visa för idag. Så får ni en liten sån här, ja, och har ni idéer så får ni gärna
skriva i kommentarsfältet och så om att tänka på och så vidare. Men jag ska i alla fall försöka bygga en sån här stockvändare till bandsågen. Annars får ni väl ha en god jul, så hörs vi. Ha det bra. Hej! Det var allt för idag. Hej!